det var det ju. Var det ju där. Varmt välkomna till Katolskt forum denna kväll. Jag ska bara säga så här inledningsvis att vi filmar samtidigt och streamar live. Och vi kommer också att lägga ut det här samtalet på Sankt Eugenias hemsida. Så man ska vara medveten om, ni vill ställa frågor i slutet, att er röst kommer höras. Så då får man ta ett personligt ansvar om man vill höras. Varmt välkomna. Så jätteroligt att ni är här. Det här skulle ha hänt i våras, men som för alla andra så fick vi ställa in vår verksamhet. Så det känns extra roligt att få göra en sån här sak i IRL, real life, in real life som det kallas. Vi har sett fram emot ert besök och här sitter Bengt Kristensson Uggla. Varmt välkommen. Du är professor i filosofi, kultur och företagsekonomi vid Finlands svenska universitet, Åbo Akademi. Och så har vi Ulf Jonsson, jesuitpater och professor i religionsfilosofi vid Nyman-institutet i Uppsala. Och den som ska moderera det här samtalet ikväll, det är Kristoffer Skogholt och du är doktorand i religionsfilosofi vid Uppsala universitet. Ni är båda författare. Ni har skrivit en rad olika böcker. Och just ikväll så har vi bjudit in dig, Bengt, för att uppmärksamma din senaste bok, En strävan efter sanning, med underrubriken Vetenskapens teori och praktik. Och då kan man ju ställa sig frågan, vad i hela världen ska du göra här på ett katolskt forum och prata om vetenskapens teori och praktik? Men vi tänker så här att det här är ingen vanlig bok om vetenskapsteori, utan det har ett helt annat anslag. Och du är heller inte en vanlig vetenskapsmänniska. Tänker jag. Du leder ju också vid sidan om dina andra, det jag nämnde tidigare, är ju du en, leder du en forskningsskola i teologi och har, där ni publicerar mycket och är aktiva på många olika sätt och tongivande. Jag är också teolog, ja. Precis.
Precis. Och många av er visste kanske det, men jag ville ändå bara placera dig i det sammanhanget. Och Ulf Jonsson, som sagt, du är också författare och skriver och föreläser och undervisar vid Newman-institutet. Det ni har dock gemensamt kan man väl säga är att ni båda har intresserat er för sanningsbegreppet i en allt mer postsekulär tid och i en allt mer globaliserad värld. Och det var så våra tankar gick när vi ville få till ett spännande samtal. Det här vore roligt att höra er två samtala om. Så därför är ni här ikväll och ni är som sagt varmt, varmt välkomna. Varsågoda. Tack så mycket. Nu undrar jag om jag hörs. Ja, bra. De som är längst bak nickar, då tyder det på att jag hörs. Ja, tack så mycket för inbjudan och förtroendet på att leda samtalet mellan Bengt och Ulf om Bengts bok. Jag ska snart lämna över ordet till Bengt, men jag tänkte bara säga någonting om boken utifrån mitt perspektiv, så att säga. Den heter ju som sagt Var en strävan efter sanning och har fyra delar. Och i de två första delarna så diskuterar Bengt det faktum att vetenskapen har en historia och analyserar det. Tredje handlar om vetenskapens vardag som baserar på tolkningspraktiker, som du säger, och tolkningslaboratorier. Präglar vetenskapens vardag, och i den fjärde delen så går du in på det faktumet att vetenskap framtid. Och du ska snart få presentera boken lite mer specifikt, men jag tänkte bara säga något om vad jag uppfattar att du står när du skriver boken. Jag uppfattar att du står... Ja, precis. Exakt. Nej, men att den är så att säga skriven mitt emellan akademin och samhället och har en riktning mot samhället som har en folkbildande ambition, tänker jag mig, att försöka förklara vad vetenskap är och relationer mellan religion och vetenskap historiskt och kyrka och akademi, och vad vetenskap är och inte är i kontrast till en berättelse om vetenskap som framställer vetenskapen som nästan någon slags mekanisk sanningsleverantör som genererar objektiva fakta utan några subjekt nästan blandade. Så det tänker jag den ena. Och den andra är väl så att säga en röst in i akademin där du problematiserar eller tar upp problem som finns ibland inom akademin och i vetenskapens självförståelse. Där använder du bland annat begrepp som var väldigt intressant när du pratade om vetenskapens antropologiska underskott. Med det så åsyftas en tendens att människan försvinner ur vetenskapens världsbild, och till slut så uppstår en slags akademisk schizofreni som säger att vetenskaparen liksom inte plats i den här världen som vetenskap tycks frammana den världsbild vetenskapen frammana. Och där finns det ju också en koppling till den här konflikten som man ibland pratar om mellan de två kulturerna, humanvetenskaper och naturvetenskaper. Och där vill ju du betona, och jag tycker att det är ganska pedagogiskt att tänka på titeln då, En strävan efter sanning, och att den så att säga vision eller bild av vetenskapen som Bengt tyckt förespråka skulle kunna innebära att man betonar varje ord i titeln. Så vetenskapen är en strävan efter sanning, inte bara efter det praktiskt nyttiga eller intressanta eller politiskt gångbara, utan efter sanningen. Men det är samtidigt en strävan efter sanning, så vi har liksom inte, vetenskapen har inte sanningen en gång för alla fastslagen, utan befinner sig alltid på väg mot detta. Och det är en strävan, och där är då ambitionen om att försöka hålla ihop det som de olika vetenskaperna beskriver i en världsbild eller en verklighet. Verkligheten hänger ihop med det, även om vetenskaperna utforskar olika delar av denna verklighet. Så, nu ska jag lämna över ordet till dig, Bengt, och be dig att ge en liten överblick över boken som vi sen kan ha som grund i samtalet. Tack så mycket. Och först ska jag tacka för att jag har fått inbjuden hit igen. Jättetrevligt. Och tacka för den här inledningen. Som ju var jag vet inte riktigt vad jag ska säga, för att det här var ju en alldeles utmärkt sammanfattning av vad boken handlar om, hur boken är uppbyggd. Den här boken började ju som en
en förfrågan från studentlitteratur. Skriva en 100-siders introduktion till vetenskapsteori. Och sen, jag tror att både Ulf och jag började gräva i någonting, så hittar man en massa saker. Och det här var ju mycket intressantare än jag hade tänkt. Och så blev det en 400-sidig bok om vetenskap. Och det beror också på en slags frustration. Alltså det är, jag kan säga att din presentation var ganska oskuldsfull av boken. Egentligen så, och den titeln är också lite oskuldsfull, men det är en ganska provocerande bok i förhållande till den dominerande förståelsen av vetenskap i den här framställningen. För jag blev, när jag läste de här vetenskapsteoriböcker, hela floran av böckerna som finns, så blev jag förvånad över hur ovetenskapligt vetenskapen förhåller sig till sin egen historia. Alltså att man reproducerar massa anakronismer, alltså man producerar in senare tiders konflikter in i vetenskapshistorien, så att den ser väldigt konstig ut, och väldigt saker som vi faktiskt sedan länge vet inte stämmer, de lever ändå kvar i den här berättelsen, för att antagligen för att vi behöver den där berättelsen. Det finns ett stort behov av den. Och det här, alltså till exempel att det står i väldigt, väldigt vanligt att Aristoteles var den första naturvetenskapsmannen. Problemet med det är ju att naturvetenskapsman eller vetenskapsman, det begreppet förekommer första gången på 1830-talet. Och det blir ju en helt annan, öppnar en helt annan rymd av förståelse av vem, vad Aristoteles sysslar med, om man kallar honom för naturfilosof eller filosof, än naturvetenskapsman. På det sättet så liksom fungerar det på samma sätt, så en av de stora sådana här anakronismerna är ju att man projicerar in 1800- och 1900-talets konflikter mellan kyrka och akademi, mellan tro och vetande, in i den så kallade vetenskapliga revolutionen som uppstod på 1900-talet men utspelar sig mellan 1500 och 1700. Men de projiceras in som om den här var en kamp. Och det är ju så att säga kanske det som är det första som är riktigt provokativt med boken, att det är en uppgörelse med det som jag menar var det dominerande vetenskapsnarrativet, alltså den berättelse om vetenskapens utveckling som iscensätter en konflikt mellan att det handlar om tro och vetande, det handlar om religion och vetenskap, kyrka och universitet som konkurrerar. Och den här berättelsen är ju positivismens stora berättelse från 1800-talet som handlar om hur alltså logiken i att vetenskapen växte fram är att människan från början var religiös och sen blir, går man in i ett metafysiskt stadium, alltså filosofiskt stadium. Det är ju här ju hängt på 1800-talet i kölvatten av franska revolution, filosoferna, principer som står istället för Gud, organiserar världen. Och sen tänker man att man går in i en vetenskapligt helt förklarad värld. Den där berättelsen, den är liksom så dominerande, och den bygger ju på att det fanns en sån här konflikt i den vetenskapliga revolutionen. Och det är den första som gör upp. Alltså, frågan om religion och tro, det är en icke-fråga i den. Jag säger inte att det är liksom harmoniskt eller att det är ett argument för religion eller tro. Men det är en icke-fråga. Det är inte det här som står på spel i den vetenskapliga revolutionen. Och det blir förödande när vi även idag lever kvar med det. För att det är ju om temat religion eller tro dyker upp i vetenskapliga sammanhang, så ringer alla varningsklockor, alla varningslampor ringer. Trots att religion och tro i vår del av världen nästan aldrig hotar vetenskapen eller utgör något problem. I andra delar av världen kan det vara så, men inte i vår del av världen. Och ändå så berättas den här berättelsen. Ändå så har vi den här uppfattningen av att man är hotad. Det som däremot inte nämns i vetenskapsteoriböckerna är ju det som verkligen är en utmaning för vetenskapen och har varit i vetenskapens historia, nämligen vetenskapens kamp med ekonomi, alltså ekonomins enorma betydelse för all vetenskaplig verksamhet och kopplingen till politiken och makten och så vidare. Så vad jag försöker göra, det är att liksom göra upp med den här narrativet, dominerande narrativet, och i den här kampen, det som såg ut, och det så tänkte jag fram. Jag skrev en bok som heter Katedralens hemlighet.
för ett antal år sedan. Och då, så i den här kampen så såg det ut som en kamp mellan universitet och kyrka under 1800-talet. Men det är i själva verket tre aktörer i den här kampen. Och det är ju, den tredje aktören är de framväxande nationalstaterna. Och det som ser ut som en kamp mellan kyrka och universitet är i själva verket ett dragkamp om universitetet mellan kyrka och nationalstat. Och det som händer under 1800-talet är ju att universiteten, vårt samhällets viktigaste kunskapsinstitution som kyrkan har skapat, de har växt fram i skuggan av katedralerna eller genom seriekopplingar av kloster som i Oxford och Cambridge, att universiteten glider över från kyrkans maktsfär till nationalstatens maktsfär. Och det är en ganska komplicerad historia, för kyrkan vill inte släppa kontrollen över till exempel utnämningsprivilegiet av professorer. Och det finns väldigt tydliga sådana exempel i Sverige på hur biskopar har försökt stoppa utnämningen av professorer som de har tyckt har varit farliga för ungdomen, så att säga. Så att om man nu lämnar det här narrativet, vad är det då som står på spel? Vad är det då vetenskapens berättelse handlar om? Och vad är det som är hjärtat i vetenskapen? Och då driver jag den stora tankefiguren i den här boken. Det är att vetenskap handlar om upptäckter. Och att det är väldigt svårt att göra upptäckter. Eftersom vi alltid måste ha en förförståelse för att förstå något. Och risken är att vi frågar med svaren och svarar med frågorna. Och att vi faktiskt inte upptäcker något nytt, utan bara projicerar våra fördomar in i det vi ser. Det är otroligt svårt att upptäcka. Hur kan vi veta någonting om det vi inte vet? Och det är ju liksom konsten att ställa, du vet, en doktorand, konsten att ställa frågor är ju det svåraste som finns inom forskning. För då rör man sig på gränsen mellan vetande och icke-vet. Och därför så menar jag att det finns en, man måste ha uppfinningar för att kunna göra upptäckter. Så, och det är ytterligare en sån här del av den, hur man brukar berätta om vetenskap. Man brukar säga att det finns empirister och rationalister. Det finns vetenskaper som jobbar utifrån empiri eller från teori. Vetenskaper som jobbar induktivt eller deduktivt. Och i många läroböcker så framställs som att man ska välja mellan de här två alternativen. Och jag försöker läsa om den här historien som att det är själva verket dynamiken mellan upptäckter och uppfinningar. Och jag använder de begreppen för att komma ur de här hjulspåren med empiri och teori som står mot varandra. För att visa att det är det som är vetenskapens dynamik och styrka och som är den här vulkaniska kraften. Och det är också det som förenar en fysiker med en teolog vid ett universitet. Att man, det här intresset för dialektiken mellan upptäckter och uppfinningar. Sen är ju som Kristoffer säger att den här boken handlar ju om, det låter väldigt oskyldigt att vetenskapen har en historia. Men det är ju någonting väldigt kontroversiellt, för det betyder ju att det vi kallar vetenskap är ett föränderligt fenomen. Och att vetenskapen har en framtid låter ju bara entusiastiskt, som någon övertro på vetenskap. Men det är egentligen ett ännu större problem, eftersom det innebär att allt det vi forskar om idag kommer att kunna ifrågasättas i framtiden. Och folk kommer antagligen le åt oss ungefär som vi ler åt konstiga fördomar som åker med bara farten. Vi fortsätter att tänka idag. Och det här är ju en utmaning. Hur ska man hålla liv i det vetenskapliga projektet när vi vet om att det är så föränderligt? Alltså. Och där driver jag den stora tesen att vetenskapen bärs upp inte ytterst sett av teorier utan av praktiker. Och att vi måste rehabilitera våra praktiker, alltså den kollegiala prövningen. Det är det som konstituerar vetenskaplighet. Det finns ingen standard så här, när är jag färdig med, när är min avhandling tillräckligt bra? Ja, gå på några disputationer och kalibrera ungefär, vad är en avhandling liksom? Det finns ingen teoretisk måttstock som kan avgöra vad som är vetenskap. Och det som var bra vetenskap för 10 år sedan kan bedömas annorlunda idag. Så att, och det är därför som jag också vill bort från den här tanken på att vetenskapen, att vi sysslar inte så mycket i vetenskapens vardag med sanning som folk tror. Utan vi sysslar, däremot att dementera lögner, det är vi mycket duktigare på. Det är väldigt mycket enklare.
Men att presentera eviga sanningar hör mera till undantaget. Och därför vill jag försöka förskjuta perspektivet från sanning till evidens. Sanning är liksom digitalt, sant eller falskt. Evidens, det är mer eller mindre. En evidensbaserad medicinsk behandling, det är inte den bästa behandlingen för alla tider. Utan det är den bästa behandlingen utifrån den kunskap vi har just nu. Om vi anstränger oss så mycket vi kan och tar in så många perspektiv som möjligt och lyssnar på de bästa vetenskapen. Det är en evidensbasering. Och det innebär ju att den behandlingen kommer att kunna vara bättre om 10 år. Och det är så vetenskapen fungerar med den här. Då kan man bara säga kort till sist. Om nu, jag får inte vara för många ord. Om jag nu liksom gör upp med den där religionsfixeringen som finns i det dominerande vetenskapsnarrativet. Vetenskapliga revolutioner handlar inte så mycket om religion som det framställs som. Vad finns det då för kopplingar till teologi kvar i dagens vetenskap? Och då tror jag ska lyfta fram tre områden som jag tror där teologin på allvar har influerat dagens vetenskap, men mera implicit, mera indirekt eller mera osynligt. Man behöver inte vara teolog för att tro på det här. Och det första området som jag tror att teologin betyder, det är förståelsen av kollegialitetens betydelse, alltså gemenskapens betydelse. Den tolkningslaboratoriet, att man liksom tillsammans bryter sina tolkningar mot varandra. För den där tankefiguren om kollegiet, kollegialiteten, det är liksom universitetet i stort. Det är hämtat utifrån kyrkans tradition. Det andra området där jag tror att vetenskapen har inspirerats av teologin, inte är teologi, det är den här tankefiguren, en strävan efter sanning. Alltså den här att kunna balansera, inte veta absolut, men inte heller hamna i någon slags relativism eller godtycklighet. Utan den där, vad är det för tankefigur? Och det är ju en jättekomplicerad temporalitet som vi kallar eskatologi. Att kunna tänka eskatologiskt, redan nu och ännu inte. Någonting som är på väg. Och som är normativ och som är på allvar, men som likväl är föränderligt. Den tankefiguren är, och den har vi enormt behov av idag, ska jag säga, i dagens vetenskap. Där vi antingen hamnar i objektivism eller relativism. Antingen så är någonting helt, någon slags sanningsfetischism, eller så anything goes. Den här eskatologiska tankefiguren, det är också demokratin är väldigt stort behov av den tankefiguren, tror jag. Och det tredje området där det finns en teologisk inspiration till dagens vetenskap, det är det sista kapitlet i boken som heter Festens vetenskapliga betydelse. Det är det som mina kollegor brukar läsa först. Det ser roligast ut. Och det kan se ut som ett efterord eller sådär, men det är en sammanfattning av boken. Festens vetenskapliga betydelse. Alltså behovet av fest i vid mening. Det vet teologin någonting om. För att hålla modet uppe. Hur ska vi kunna hålla modet uppe, väl medvetna om den här provisoriska karaktären i det vetenskapliga projektet, men ändå med en sån allvarlig strävan efter sanning som är liksom på riktigt, denna strävan, och som inte liksom spårar ur i någon slags godtycklig relativism. Festen är också viktig för att hantera ett konkurrenssystem som vetenskapen är. De av er som har arbetat med vetenskap känner till att det kan vara, det är nästan inga arbetsplatser. De är liksom helt olidliga, kan de vara. Och om man inte har fest då släpper på trycket i det här konkurrenssystemet, så går det inte att vara kvar i det här systemet. Festen är också en påminnelse om att i slutändan så kan vi inte formalisera vetenskap. Vi kan inte sätta den på pränt eller manual, utan i slutändan så bärs vetenskapen av ett slags förbund, ett slags förtroende som det man sluter när man äter ihop med någon. När man äter och dricker och har fest tillsammans. Någon slags förtroende, hur kan jag lita på att
Ulf inte plockar över mina tankar rakt över i sin nästa artikel. Den här förbundet som... och det finns någonting i hela festen som liksom sammanfattar hela vetenskapens väsen och som bär vetenskap. Och då kan man säga att det är ju det som är förödande idag, det är ju att kollegialiteten är i djup kris. Vi upplever en ny formalism som gör att folk överger seminariemiljöerna, de här kollegiala miljöerna, och sitter och mediterar sig på sin kammare istället, publicerar sig. Det finns en formalism som tar över som håller på att bryta sönder den här kollegiala strukturen. Dessutom en styrning av lärosäten. Den här eskatologiska tankefiguren, den här strävan, den håller hela tiden på att kollapsa i att folk kommer med tvärsäkra uttalanden eller som alldeles övertrasserar det vetenskapliga kontot, eller att man en uppgivenhet eller en relativism som ju i dagens pandemi och klimatutmaningar och så vidare, det duger inte med relativism. Så. Det gör det inte inom teologi heller. Det duger inte någonstans med den här liksom, trots att vi inte kan veta. Och den där svårigheten att hålla en sån eskatologisk temporalitet. Och festerna börjar också avfolkas och man förstår inte riktigt vad man ska ha de här. Alltså betydelsen av allting från akademiska högtider till festande på studentnationer är otroligt viktigt. Tack. Tack. Ja, och därmed ska vi ha fest. Nej då. Vi ska borra lite mer i boken först. Nej, men som ni märker så kan man väl säga att boken har historiska, filosofiska och samhälleliga perspektiv. Och du brottar med alla de tre. Och jag tänkte vi kunde börja lite i det historiska änden som du nämner där. Och å ena sidan så var det väldigt intressant, tyckte jag, det du beskriver om hur när de moderna universiteten så att behöver slå sig fria från kyrkan, behöver en legitimerande berättelse för att motivera detta och då så att säga konstruera ett narrativ om kyrkans skadliga inverkan på vetenskapen. Och det finns ju två böcker som man brukar särskilt förknippa med det där, för att de heter John Draper och Andrew Dixon White, tror jag det var. Det är två 1800-tals böcker som får fram det här perspektivet väldigt starkt. Men en sak som du ändå så att säga lyfter fram som något som skiljer det moderna vetenskapsidealet från det medeltida, eller moderna universitetet från det medeltida universitetet, är det här upptäckten av upptäckten som du säger. Och jag undrar om du skulle vilja så att säga reflektera lite över det. Vad är det där egentligen? Vad är upptäckten av upptäckten? Och på vilket sätt skiljer det sig från det tidigare idealet för medeltida universitet? Ulf ska inte in, eller? Ulf får jättegärna komma in. Jag tänker att jag väntar på signaler. Ja, jag kan börja där. Ja. Det här med upptäckten är ju... Jag har ju en berättelse som är en favoritberättelse som jag haft i flera av mina böcker, nämligen berättar om Columbus som ju inte upptäcker Amerika och som inte bevisar för en häpen samtidigt att jorden är rund, eftersom alla vet om det. Hela myten om den platta, att medeltidsmänniskan var så korkad för att hon var religiös så att världen var platt och därför skulle man segla ut för kanten. Den där berättelsen om Columbus, det är ju en berättelse som inte finns på 1500-talet, 1600-talet, 1700-talet, men uppstår 1828 i en äventyrsbok. Och sen vandrar den in i kölvatten efter Darwin i den här dominerande berättelsen. Och skälet till att han inte, alltså han är inte på väg till Amerika, han är på väg till Asien, till Kina. Och han förstår aldrig, han lever och dör i tron att han har kommit till Asiens skärgård, fast han befinner sig i Karibien. Så att han är liksom, det finns ingen upptäcktsresande i världen som har varit så fel. Han har haft en sån felaktig uppfattning om var han var någonstans. Och det som är lite förbarmande i det här, det är ju att ordet upptäckt inte är etablerat i Columbus tid. Alltså hela tanken på att man skulle upptäcka någonting nytt är liksom en tanke som inte finns.
Och ordet finns inte, diskoprio. Det etableras några år in på 50. Så att det finns ju något förbarmande i att han liksom projicerar sina fördomar. Han är på väg till vad man då kallade Indien i den här tiden. Och de man möter blir då indianer. Och allting är liksom bara projektioner utifrån hans fördomar. Och det Columbus saknar, det är ju, eller det som är utmaningen med Columbus, det är ju hur kan man ta sig ur den här spegelvärlden och upptäcka någonting som är nytt. Och jag driver ju tesen att den västerländska människan går i huvudsak baklänges in i framtiden fram till 1600-1700-talet, 1800-talet, då man vänder sig mot framtiden som horisont. Och att hela den förståelsen av det klassiska, alltså det medeltida universitetet, som är ju en enorm framgångshistoria, var ju ett traditionsuniversitet. Det var inriktat på tradition, undervisning och föra en tradition vidare, så att säga. Om man ville veta någonting, ja, då gick man tillbaka till de klokaste av människor, Aristoteles och andra. Man gick inte framåt genom att upptäcka något nytt. Och det är därför som jag också driver tesen att Copernicus inte är så viktig för den vetenskapliga revolutionen, eftersom han, när han får, och det är också, han passar inte alls in i den här berättelsen om kampen mellan kyrka och religion. Han jobbar ju i en domkyrka, han är ju liksom en kyrkans man. Han får uppdraget att få ordning på kalendern, den kyrkliga kalendern, av påven själv, på grund av att det här stämmer inte, helgerna flyttar på sig här, så vi måste få. Och vad gör Copernicus då? Jo, han går inte framåt, han försöker inte hitta något nytt, utan han går ännu längre tillbaka än Ptolemaios och Aristoteles för att hitta en ännu äldre, liksom, och där hittar han en heliocentrisk värld. Okej, vi testar med en heliocentrisk värld. Så att det händer någonting i det här med upptäckter under i slutet på 1500-talet, början på 1600-talet. Så, och jag har ju ganska många exempel på det här, så jag vet inte riktigt hur många. Det finns ju också den här hela historien om Francis Bacon, som ju tänker sig, han skriver en vetenskaplig utopi som kommer ut efter hans död 1630-talet. Och då tänker han på hur skulle en modern forskning kunna se ut, forskningssamt. Och då beskriver han hur en grupp människor kommer till en öde ö ute i havet, och där har man ett fantastiskt välstånd. Och så frågar de, så första halvan av boken handlar om det här välståndet. Andra halvan av boken handlar om, varifrån kommer det här välståndet? Jo, vi har de här verkstäderna och de här laboratorierna. Och så beskriver Francis Bacon väldigt mycket av den moderna vetenskapen, hur vi organiserar. Några upptäcker saker, gör experiment, andra dokumenterar dem. Sen publicerar, skriver man ner det. Sen kommunicerar man det, sen försöker vi omvandla. Alltså, det är liksom en väldig beskrivning av. Men det intressanta med Bacon, det är ju att han lever ju, han var utbildningsminister under en kort period i England. Där det finns två av världens redan då mest framgångsrika universitet, Oxford och Cambridge. Han är totalt ointresserad av dem. De sysslar inte med det här, det som blir den moderna vetenskapen. De sysslar inte med det här upptäckten, den här nyfikenheten framåt. Det han inte vet om, Bacon, det är ju att det finns en, att det sitter en man ute på en ö i Öresund, nämligen Tycho Brahe, och har gjort stora delar av det här som han beskriver som en utopi 50 år tidigare. Där han, för Tycho Brahe har den här, grips av den här tanken på att han ska, han skriver en bok som heter Den nya stjärnan, att han har upptäckt en ny stjärna på himlen. Det ska ju inte finnas några nya stjärnor. Han har upptäckt en ny stjärna, och det är ju helt fel, det är en gammal stjärna, det är en stjärna som håller på att dö, men han tror att det är en ny stjärna. Och det sätter honom på spåret att utforska stjärnhimlen, så att säga. Och han får 2% av den danska statsbudgeten och bygger ett laboratorium och ett slott ute på ön Ven. 100 personer anställda, ett forskningsprogram som är just inriktade på det som är helt nytt. Nämligen, nu ska vi utveckla ny kunskap, vi ska utforska någonting nytt, så att säga. Så där finns en ny, han är liksom en del av den nya världen, nya mentaliteten, och samtidigt så är han ju hopplöst föråldrad. Han vägrar ta in Copernicus nya världsbild,
den heliocentriska. Han jobbar med en geocentrisk, en slags mixad geocentrisk heliocentrisk världsbild. Han håller på med alkemi. Och skälet till att han får de här 2% av statsbudgeten av den danske kungen är ju att han levererar horoskop. Det är horoskop som kungen vill ha, och det är horoskop som vetenskapen sedan dess har varit, vi har haft uppgifter, vi levererar fortfarande horoskop, alltså framtid till samhället. Men det, den här, jag menar att det sker en sån vändning, och då kan man vända på det och säga att okej, är det här helt nytt? Och den frågan dyker ju alltid upp ifrån till historien. Och jag tror att historien är ju inte bara vad den är, utan den går att läsa på nya sätt. Och jag tror att det går att läsa fram implicit den här typen av mentalitet tidigare i historien. Och den kommer ju från någonstans i historien. Den uppstår inte liksom senkrecht von oben. Den kommer ju från någonstans, så det finns ju rötter till det här. Och en rot är ju kanske den kristna historiefilosofin som slår igenom på allvar på 15, 16, 1700-talet. Ett historietänkande med en slags framtidshorisont. Det finns, jag kan tänka mig olika, men jag bygger upp det kring upptäckten. Och jag tror på den tanken fortfarande. Ja, men absolut. Jag ska snart släppa in Ulf, för jag bara ge en reflektion. Du skriver ju också i boken ganska mycket om att vetenskap handlar om att tolka och att se något som något. Mm. Och där, alltså, det vill säga att hur förstår vi det här som vi är överens om finns, så att säga. Och där tänker jag mig att det måste finnas mycket mer kontinuitet med det medeltida universitetet. Att det, där handlar det ganska mycket om att, så att säga, väga olika tolkningar mot varandra. Och, alltså att den delen av den vetenskapliga praktiken, men att just fokuset på ny empiri kanske är något skiljer i moderna och medeltid. Alltså, vad säger du, Ulf? Det första jag vill säga är att det här är en väldigt bra bok. Börja där. Därför att det är verkligen en utomordentligt intressant och bra bok som jag verkligen rekommenderar. Jag läste med stort nöje. Och ni vet, man kan skriva böcker på så många olika sätt. Man kan skriva böcker som är färdiga, där de här som levererar svaren. Och man kan skriva böcker som mer inspirerar till egen reflektion. Och det här är av den andra sorten. Alltså, den gör att man börjar reflektera över de här frågorna. Och det är väldigt gott betyg för en bok. Att den hjälper en att börja reflektera. Liksom. Så att den innehåller väldigt mycket. Och det har ju blivit presenterat en hel del för att gå in i det här med religion och konflikter med vetenskapen. Du beskriver det, tycker jag, väldigt intressant, hur det här sättet att beskriva konflikten då växer fram under 1800-talet. Och det hänger ju ihop med en viss speciell situation som man har då. Men den här föreställningen om att religion är någonting som är ett problem företaget för intellektuellt arbete och så, den sitter ganska djupt i vår kultur, och den kan finnas även bland teologer. Alltså, man är så himla van vid det. Så att, jag minns när jag kom tillbaka till Sverige från Tyskland. Jag hade varit i Tyskland för 8 år och studerat och delvis på katolska institutioner, teologi, och jag skulle börja forskardoktorera i Uppsala. Och det var inga problem med det och så. Det var bara det att ibland så kom det fram i samtal sådär att ja, du har ju läst för konfessionella, liksom, du har ju den här bakgrunden. Och det är någonting religiöst, så att säga. Och då blir man lite osäker liksom, på hur är det då? Är det verkligen intellektuellt redligt och sådär? Och jag kan försäkra att den kvalitet jag fick på de teologiska och filosofiska institutioner som jag läste vid, trots att de var kyrkligt drivna, var absolut inte sämre än de jag mötte i Uppsala. Så var det faktiskt. Så att det sitter så oerhört djupt i vår kultur, att det med religion är någonting som står i strid med vetenskapligt tänkande och så. Att det är narrativ som har verkligen satt djupa spår. Det innebär inte naturligtvis att det inte kan finnas konflikter mellan religion och vetenskap. Det gör det alldeles uppenbart. Men det är en annan sak. Frågan är,
är den så att säga principiellt grundläggande? Eller är det så att man kan bedriva teologi också av ren så att säga intellektuell nyfikenhet och är redligt? Och det kan man absolut göra. Och det är det som går förlorat i det här sättet att beskriva. Det som en bara, sen det här med upptäckt av upptäckt, det, jag tycker det är jätteintressant hur du beskriver, du har många fina exempel på det också. Och sen, det är klart att man, jag tror man hade inte samma betoning på betydelsen av upptäckter vid det medeltida universitetet. Men däremot finns det någonting som är filosofiskt väldigt viktigt i det här, och det är att har man upptäckten i centrum så har man förutsatt att vi människor befinner oss i relation till saker och ting, att vi kan upptäcka dem. Det vill säga, vi uppfinner inte bara världen, vi upptäcker. Och det här är, du går ju in mycket på det sen. Jag tycker det är en väldigt viktig sak att lyfta fram, att den moderna vetenskapen har därmed inbyggt i sig detta att vi människor befinner oss i relation till tillvaron som upptäckare. Det vill säga, det finns en verklighet och som inte bara är vår uppfinning. Och det där ligger djupt i vetenskapen. Det finns i vetenskapen en alltså, om man så vill, metafysisk realism som är en väldigt common sense-mässig uppfattning. Och den är idag ju framförallt på ett mer populärt liksom, plan, mycket ifrågasatt. Det har med, därför att man uppfattar det här att när vi du talar om tolkningslaboratorier, och det jag tycker mycket om det. Och sen får man i populär debatt att ja, man kan tolka sig eller så, och då hamnar man i någon enkel relativism och så. Men vetenskapen har ett helt annat så att säga inkörsport. Men och tolkningar, vi behöver alltid tolkningar. Vi måste se saker som någonting, som du uttrycker det. Men det innebär inte, som du helt väldigt värdefullt framöver, det finns bra och dåliga tolkningar. Och tolkningar har ingenting med godtycke att göra. Och det är ju i den här spänningen, tycker jag, som hela den här boken är skriven. Och jag tycker du orienterade väldigt fint där, att både objektivismen och subjektivismen, de är så att säga båda problematiska hållningar, och i grunden upphäver de sig själva. Mm. Om de drivs för långt så upphäver de sig själva. Mm. Men den vetenskapliga optionen, den är varken objektivism eller subjektivism. Därför att du vet, alla som håller på i vetenskaplig praxis på ett seriöst sätt, vi håller inte på med eviga sanningar. Men vi försöker att komma fram till det bäst underbyggda. Och det är en ongoing process. Och visst, om man går tillbaka lite, då hade man den här föreställningen om en väldigt kumulativ vetenskap och så. Men den har vi inte. Men det betyder inte att vetenskapen skulle ha gett upp detta, att vi faktiskt upptäcker saker. Jag tänkte bara lägga till där, för du antangerar ju det här med alltså upptäckter och hur var det tidigare, så att säga. Och jag har ju några resonemang där jag härleder också de här konflikterna mellan upptäck och uppfinna ner i nominaliststriden under medeltiden och även tillbaka till antiken och så. Men jag har också ett resonemang där det är ju också så att vi tradition och framtid hänger ihop. Så att det är ju, och det är ju det jag målar upp med den här, till exempel, kontrasten mellan renässans och reform och revolution. Att renässanstänkarna, de hade ju inte någon ambition att göra något nytt, men de ville återföda renässans, antiken. Men de gjorde ironiskt nog någonting nytt, åstadkomna. Och så medan revolutionsmatrisen, där finns hela tanken att man ska börja helt från början, tabula rasa, och så tittar vi på bara estetiken kring amerikanska och franska revolutionerna, som är full av klassicistiska liksom pelare och alltså hur vi hela tiden, vi rör oss ju hela tiden i den här spänningen mellan tradition och framtid. Så att jag tror
Och det kan man säga att i dagens vetenskap som är så, som under 200 år kanske har drivits eller fler eller längre, drivits av en så stark framtidshorisont, så skulle man också kunna säga att det finns ett starkt behov av ett större traditionsmedvetande. Att liksom hantera traditionen så att vi inte uppfinner hjulet 100 gånger till. Så att det finns liksom en, så det finns en dynamik, tror jag, mellan tradition och framtid, som gör också att vi kan läsa fram mycket av den här dynamiken, tror jag, långt tidigare i historien. Mm. Men min tanke är att den slår igenom först någon gång i en spännvidd på 1600-1700-talet och sen på 1800-talet. Så sen blir det normalitet att man ska upptäcka, och att vetenskapen har den här framtidshorisonten. Och jag tror också man ska säga att, som Ulf tangerar där, att det har ju, alltså, skälet till att det blev en så stark empirisk betoning i vetenskaplig, det vi kallar vetenskapliga revolutionen och i positivism, var ju behovet av att göra upp med allt mycket spekulativt tänkande. Alltså när man tappar kontakten med verkligheten. Det fanns liksom ett behov av att liksom knyta, och då hamnar man ju oftast i en ny ensidighet, så att säga. Men det är inte, jag använder ju ganska mycket tid i boken också att visa att man hämtar inte saker ur empirin, utan man måste uppfinna saker för att få ut någonting av empirin. Men vi kanske kan gå in på det där, för det är ju en röd tråd genom hela boken, kan man säga, att positivismen har en otillräcklig förståelse av vad vetenskap är. Och inte minst då att det blir så att säga en enkel empirism, att man på ett enkelt sätt härleder vetenskapliga teorier ur empiriska observationer och inte behöver några tolkande subjekt som i så fall bara är i vägen för den här rena kunskapen och empirisk, ren empiri. Men jag tänker mig att du har flera olika problem som du lyfter upp där. Men dels handlar det om empirismen, och då tänker jag att man kanske kan göra en slags kontrast där mellan, om du pratar om upptäckten av upptäckten å ena sidan, det vill säga världen blir i någon mening större därför att det finns en massa saker som vi inte vet. Men genom positivismen och så att säga betoningen på empiri som den enda formen av evidens, det enda som kan ge oss någon kunskap om verkligheten, så verkar det ju också som att ganska stora delar av det man i alla fall tidigare har betraktat som en del av tillvaron som moraliska dimensioner och så här, försvinner och blir så att säga bara uttryck för subjektiva referenser. Så det blir ju också någon slags, världen blir ju någon mening mindre också av detta. Och där funderar jag på vad så att säga skulle kunna, jag menar, en annan problematik som du tar upp är just att det finns en orealistisk förståelse av vad objektivitet i vetenskapen är. Alltså att det är obeblandat från subjekt, så att säga. Och när man visar sig att det inte kan levereras av vetenskapen, så kan det slå över i en slags misstro och relativism. Ulf nämnde vad tolkningar i den här goda bemärkelsen. Men jag undrar egentligen om det här med hur evidens så att säga betraktas som empiri, och vad det, om ni vill reflektera lite över det, liksom, att det så att säga också innebär en inskränkning av världen, så att säga. Det naturalistiska perspektivet har inte bara inneburit, eller den vetenskapliga revolutionen så att säga, har inte bara inneburit att världen blev större, utan blev i någon mening mindre också. Jag tycker du har en jättefin formulering som uttrycker det i boken. Jag skrev upp några meningar här som empirismen uppkom när man glömde filosofin, skriver du på ett ställe. Och på ett sätt skulle man kunna säga empirismen uppstår när man slutar att göra metareflektion. För man behöver ju också en metareflektion kring sin verksamhet. Man behöver inte bara göra experimenten och mätandet. Och med empirismen kommer ju det här idealet med att man ska kunna mäta allting. Som också, om det är så att säga för ensidigt, blir problematiskt. Därför att då blir verkligheten det man kan mäta, helt enkelt. Men man behöver också en metareflektion kring vad innebär det att mäta, och
för att kunna mäta något så måste man också använda sig av kategorier. Och de lägger vi på verkligheten. Det är inte så att våra, till exempel, det var ett stort problem. Alltså vi använder stora ord här. Positivism kan dels betyda det här med 1800-talet och komt och så vidare. Och sen kan det betyda logisk positivism på 1920-talet och så vidare. Så det, men ett problem med den logiska positivismen, den var att den i sin linda inte förstod de begreppsliga kategoriernas betydelse för förståelsen av empiriska egenskaper. Och det är ett stort problem som sen då... och det är en illustration på att i längden är empiri ensamt inte tillräckligt. Men på ett sätt kan man säga att den som ägnar sig bara åt empiri slutar tänka. Och man kan inte bedriva vetenskap i längden utan att tänka. Det är plakativt uttryckt, men det är faktiskt så. Empiri alena leder inte till kunskap. Mm. Nej, men det tror jag, och det är ju det är väldigt bra uttryckt att det lät nästan som då. Nej, det var alena. Men jag tror också det att man, alltså hela missförståndet att man skulle kunna hämta kunskapen direkt ur empirin, och det är ju det, jag leker med det här uttrycket att alltså empirin kan inte tala för sig själv på samma sätt som en bok inte kan tala för sig själv, utan det krävs att man läser boken på samma sätt, så krävs det att man läser empirin, alltså att man läser det givna, så. Och då förstår man att det behövs liksom både upptäckter och uppfinningar. Man behöver modeller. Jag ägnar ju Darwin en hel del utrymme. Och det är ju helt uppenbart att han gör den här långa, fleraåriga resan. Och ser saker som han tycker är otroligt intressanta. Men han gör inte upptäckterna kring det som sen blir arternas uppkomst och evolutionsläran. Innan han hittar en teori, och det tar ganska många år innan han hittar en teori som sätter ihop det där. Och det intressanta är att han hämtar den teorin från ekonomin, från Malthus, som dessutom är en präst som spräcker den här bilden av trovetande som olika världar, som är en som har skrivit en, som hittar en modell som handlar om arternas konkurrens. Det är en ekonomisk modell som man tycker att det här ger mening. Och det ger ju en hel del mening. Inte all mening, men det ger ju en hel del mening åt det där. Som gör det möjligt att formulera en teori som har haft enormt genomslag och som vi har enormt mycket att lära av. Så att den här, det räcker inte liksom med empiri på samma sätt som det räcker inte med, ska man påminna teologer om, det räcker inte med texter. Utan det handlar ju om hur man läser texterna. Böcker talar inte för sig själv, empiri talar inte för sig själv. Men den här, sen finns ju också den här som du tar in, som jag tror är en ganska vanlig föreställning kring vetenskap, och det är ju att vi, och det tror jag skolan delvis har liksom, att vi blandar ihop hur skola fungerar och hur universitet fungerar, att det liksom, att vetenskapen skulle ha ett, ungefär som det finns ett pensum i skolan, det här läser vi, det ingår i kursen. Så skulle vetenskapen vara sån att när vi har utforskat saker så är världen färdigutforskad, så blir den liksom mindre eller fattigare. Och det är ju själva verket tvärtom. Alltså det är ju mer vi utforskar, ju mer vi upptäcker av världen, både makrokosmos och mikrokosmos, desto mer inser vi hur lite vi vet. Och det är ju den fantastiska självinsikten som nästan alltid dyker upp i de här Nobelpris-samtalen. Alltså hur, och det är ju det är den osäkerheten som uppträder hos varje doktorand när man närmar sig slutet på sitt arbete. Att man inser hur lite man vet om det här ämnet. Alltså man ser gränserna. Liksom. Så att det är inte så att vi sysslar med en låda som vi liksom utforskar färdigt. Utan ju mer framgångsrik vetenskapen kommer att bli, desto mer kommer vi att svindla inför icke-vetandet och liksom hur mycket som återstår. Och jag tror man måste behålla den inställningen till livet och till universum. Och jag använder ju exempel där på de här, allting från astrofysiker som laborerar med ett oändligt expanderande universum till hela historien om mikrouniversum där man försökte hitta en atom som, det är ju en del av positivismen så där, liksom att man vill ha en atom som minsta beståndsdel, och sen så fortsätter man ner i ännu mindre och ännu mindre, ännu mindre beståndsdelar, och det finns liksom ingen, det finns ingen slut på den processen. Och den insikten tror jag man skulle behöva också föra över ibland till samhällsvetenskap och humaniora, där det lätt uppstår en tanke på att man skulle kunna bli färdig med, eller färdigutforskad.
Men jag ger ju positivismen, jag måste säga så här också, jag ger ju positivismen en eloge i den här boken, och det är på flera områden. Alltså jag är lite förvånad själv över var jag hamnar i min position. Och jag ger positivismen dels den här enhetsvetenskapliga idealet. Jag menar att det här är en klok tanke och det är ett klokt ideal, men det är livsfarligt att försöka genomföra det. Alltså att försöka få ihop all vetenskap. Men däremot att inse att inte låta vetenskapen balkaniseras in i olika separata områden, utan inse att det är samma verklighet vi talar om. Neurologer och teologer, det är samma verklighet. Så man inte separerar rummen. Och där är enhetsvetenskap. Men det positivism måste påminna oss om hela tiden, det är att det här är ett ideal. Det här är en strävan. Jag har en fråga där, för att när jag läste det så tänkte jag, är det verkligen ett enhetsvetenskap? Är det inte snarare filosofin som är det fältet som i så fall kan förena de olika vetenskaperna? Vad säger du, Ulf, till att börja med? Ja, alltså en sak är ju i alla fall klar att vetenskapen är en ongoing process, så att enheten kommer inte bestå i att vi en gång har vet allt, så att säga. Det är helt enkelt så. Det är inte kumulativt. Ja. Och därför är det så att det alltid är pågående. Vi kommer vi kommer aldrig att ha ett resultat som består i en vetenskaplig beskrivning av världen. Så tänkte man ju tidigare. Ingemar Hedenius kunde säga utan något problem att säga att den vetenskapliga världsbilden, som om den vore fix. Alltså, vi var på väg till en vetenskaplig världsbild som egentligen var avklarad. Och det skrev han 1949. Och det är en fullständigt... Att den var uppnådd. Så att den var på väg att uppnå. Men då ska man lägga till... Precis, och jag håller helt med. Det är helt absurt att det kunde skrivas. Men det är inte så himla länge sedan. Nej, men det är också intressant att skälet till att vi inte kan ha en vetenskaplig världsbild, att det inte kan finnas det, är ju att vetenskapen är så framgångsrik. Absolut. Att det hela tiden... Alltså vetenskapen, den destabiliserar snarare våra världsbilder än stabiliserar. Alltså ja, det har jag helt med om. Det är precis därför vi kan i resultatet inte ha en enhet. Men vi kan ha det i vår strävan och i metoder. Och där är det väldigt viktigt att vi har det. Och det håller jag helt med om. Därför att... alltså vi behöver... Du har en så väldigt fin formulering här på ett ställe. Vi ser här. Jag kommer tillbaka till den där. Jag ska hitta den. Därför att vetenskapen är en strävan. Och vad är den strävan efter? Jo, vi kan beskriva det som en strävan efter sanning. Någon korrekt beskrivning av saker och ting. Och i den där strävan så förutsätter vi både att det finns någonting att upptäcka och att det finns sätt att beskriva, olika sätt att beskriva. En del är bättre och en del är sämre. Så det finns en slags strävan mot en sammanhållen beskriven av tillvaron som inte är motsägelsefull, utan som hänger samman. Och det är ett ideal som är i vetenskap, och det är jätteviktigt att vi behåller det. Men det innebär inte att du kommer att uppnå den där. Och det är precis på det. Och du har ställen du beskriver här väldigt fint. Och det förutsätter en slags tålamod som hållning. Ödmjukhet och tålamod. Och har man inte det så kan man hamna antingen i skepticism. Skeptiken är på något sätt någon som är frustrerad att det tar så himla lång tid att komma framåt. Va? Och fundamentalismen, det är egentligen samma sak. Alltså, nu är det slut här och nu har vi allt. Och båda är kortslutningar. Men det är det som är så intressant med det, och det som är så komplicerat och som vi ägnar alldeles för lite tid i dagens akademiska värld och vetenskap att fundera hur den här strävan kan upprätthållas, hur det här allvaret kan upprätthållas utan att det spårar ur. Och där är ju idag så spelar ju vetenskap och media Research by press conference, en väldigt central roll. Och ska man ut i medierna, då ska man vara väldigt påståelig och väldigt entydig. Och det tror jag spär på den här farliga synen på vetenskap, att man liksom kommer med färdiga
Och det är ju så att när att de, vi är ju beroende av finansiering, hela vetenskapssamhället, av från välfärdssamhället och från välfärdsstaten. Och samtidigt som våra ledande politiker vet ju alldeles för lite om hur vetenskap fungerar. Och det gör, så fort en politiker kommer med en rapport, forskningsrapport, och hävdar att det är så, då vet vi att den där politiken vet ingenting om vetenskap. Och tyvärr kan det vara så bland forskarna själva. Jag var med här förra veckan i ett interdisciplinärt samtal. Det var bland alltså mycket etablerade akademiker. Det var en samling professorer som diskuterade. Och jag presenterade just en rapport från teologins område. Och tror det eller ej, jag behöver inte nämna något namn, men tror det eller ej, en av personerna reagerade så här: ja, men nu när vi alltså vet att det är så här. Ja, det är helt... Ja. Det finns också en omedvetenhet om att en undersökning om någonting inte automatiskt är hela svaret. Ja. Det är otroligt. Alltså, jag fick lov att göra uppmärksam på det. Du skriver ju en hel del, som sagt, bara. Alltså jag tänker att om tolkningspraktiker, jag tänker att det är också ett problem med empirismen som vi pratade om tidigare där, att det liksom omedvetande gör eller döljer, att det inte är någon enkel, så att säga, process att tolka data och sätta in dem i meningsfulla sammanhang och sådär. Men samtidigt när du väl ska, så att säga, jag uppfattar det som att kapitel 10, om jag minns rätt, det är så att det centrala kapitlet där tolknings... ska vi se, vad var rubriken på det? Tolkningslaboratorier, förstå och förklara. Just det, ja. Precis. Eftersom en del av ambitionen i boken är så att den här folkbildande ambitionen, så här, hur skulle... Tänker alltså, jag mig... Det? Jag skulle gärna vilja att det var en folkbildande bok, men den är lite för svår, alltså. Det är ju det som är problemet med boken. Alltså det är väl också ett av dina, jag tänkte på den här understräckaren som du skrev i Svenska Dagbladet 30 juni i år, som jag kan rekommendera. Så säger du just det här att vi behöver få en förståelse i samhället för hur vetenskap går till. Ja. Så att, precis. Då kan vi ju inte leva i den situationen att det är för svårt för samhället. Att men det är ju faktiskt en av de manuskripten jag jobbar på, bok Pipelinen, som handlar om nästa steg. Okej, vad har då... Jag tror inte relationen är mellan vetenskap och samhälle, utan det är mellan akademi och samhälle. Vetenskapen har vi idag gemensamt. Samhället är liksom vetenskapligt gjort. Och jag är bekymrad över att intresset i politiken och i medierna och även i kyrkorna är så lågt för vetenskap. Alltså ingen av de här vi kan inte klara av dagens värld utan vetenskap. I god mening vetenskap. Och vi är lite skrämda av ett vetenskapsideal som är så förkrympt. Så att, när jag undervisar på den här boken nu, så betonar jag väldigt mycket det här att det här är en bok som inte framställer vetenskap som en nödvändig tvångströja som man måste ta på sig, utan som framställer vetenskap som någonting produktivt, som är skälet till att vi kan tänka och göra, och hela vårt samhälle impregnerat av vetenskap. Och jag är bekymrad också där över att kyrkorna inte har en större förståelse, eftersom det är liksom det härifrån kunskapsorganiseringen kommer. Men att det, att det inte finns en större, en starkare kunskapskultur, alltså insikt. Och det är ju, och den här artikeln som jag, det är ju liksom, vi kan inte klara av, alltså pandemin har vi inga möjligheter att hantera utan vetenskap. Och samtidigt så när, och det är likadant med klimatutmaningarna, och när Greta så klokt säger lyssna på vetenskapen, så är vi samtidigt så dåligt förberedda på hur vetenskap fungerar, så vi klarar inte, vi kan, det är inte så att vetenskapen kan tala om för oss hur vi ska hantera de här, men vi kan inte hantera de här utmaningarna utan vetenskap. Nej, vi behöver ju etik. Men jag tänker, det finns ju en tematik som du tar upp i boken som är väldigt intressant, och det är att du säger att det är så att säga, ibland så vetenskapen kan ha en reducerande och reduktionistiskt perspektiv på människan. Det är liksom nedbrytbart i de fysiologiska beståndsdelarna och så här. Det finns en antihumanism inom vetenskapen, som du säger. Samtidigt som det är det offentliga samtalet och i det politiska samtalet finns en väldigt stark humanism, att man betonar
människans värde och förmåga och irreducerbarhet. Och jag tänker att då är det inte det, så att säga, där problemet tror upp att kyrkorna så att säga inte är tillräckligt intresserade av vetenskap. På ett sätt kan man väl säga att hela kulturen är ganska ointresserad av att försöka få ihop de här perspektiven. Och i synnerhet medierna idag skulle behöva veta mer om vetenskap. Och när man tittar på presidentdebatten från USA häromdagen, så inser man liksom att vi kan inte ha demokrati utan vetenskap. Men det betyder inte att vetenskapen kan ersätta demokratin. Jag pressar lite där. Är det inte filosofi? Vi har ju jättemycket vetenskap. Är det inte snarare filosofi för att integrera vetenskapen i en världsbild där så att säga, människan får plats? Fast jag tänker mig att det finns en sån relation, en levande relation mellan filosofi och vetenskap. Och det har, filosofins stora uppgift är ju dels historiskt att den har fött alla vetenskaperna. Eller teologin har ju också fött många vetenskaper. Men har liksom fött alla. Men det är också så att filosofin är så viktig i vetenskapernas liksom, sammanhang eller hela familj av vetenskaper på grund av att den har den här oron i sig som kan liksom hålla vetenskapen levande. Jag tror den här att ställa de här frågorna, att ifrågasätta också sig själv och ställa de här. Och att vi hela tiden är, liksom, håller igång den här oroliga, reflekterande rörelsen. Men det jag kallar för vetenskapens antropologiska underskott, som du var inne på i början också, det har ju med det här att göra. Och det är samma olyckliga polarisering som uppträder inom vetenskapen. Alltså antingen objektivism eller relativism. Och på samma sätt så uppträder det mellan en ganska traditionell humanistisk position som liksom tänker kring människan på ett, som vill försvara människan men med resurser som faktiskt inte håller längre. Alltså som är väldigt alldeles för mycket präglad av en idealistisk tradition som inte tar in att vi är kroppar till exempel. Alltså en traditionell humanistisk position. Och sen den här enormt starka, jag kallar det för teoretiska antihumanismen som präglar vetenskapen i meningen att vi har, medicinen har inga ord för det mänskliga. Och samtidigt så har den ju, så ger den ju oss frukter som vi betraktar som det mest mänskliga som finns att med hjälp. Men den har liksom, det där har reduktionen gått så långt och är så framgångsrik så att vi inte, och på samma sätt inom samhällsvetenskaperna så har vi och inom humaniora en rad teoretiska paradigm, bland annat poststrukturalistiska paradigm, som liksom på samma sätt saknar begrepp om det med, om den handlande människan, liksom reducerar människan till ett slags epifenomen av strukturer och system och så vidare. Och det där jag menar med den här schizofrenin, jag menar, är ju att det här att vi kan liksom studera i vetenskapen, som forskare så kan man studera människor med glasögon som gör att vi frånkänner de kvaliteter som vi självklart tillskriver oss själva. Det är det jag menar med schizofreni. Och det där, alltså, och då menar jag att vi måste vara väldigt... De andra är determinerade, sådär, men jag är fri. Ja, varför gör människorna det här? Ja, det beror ju på, och så ser man ekonomiska faktorer, sociala faktorer, allt mer. Men själv anser man sig inte vara en produkt helt och hållet av ekonomiska och sociala. Nej. Men mycket av det tror jag hänger ihop med den väldiga specialiseringen. Ja. Och den krävs. Ja. Så att det, metodologiskt är den helt liktig. Precis, och vi behöver den. Så att, problemet är inte att man går, så att säga, går in i detaljer och bortser från att man undersöker något speciellt medicinskt. Så att säga, man bortser från att det är en person, så att säga, eller hos personer förekommer det här. Det kan man, så att säga, det behöver man. Men grejen är väl att klipper bort det helt och hållet så att man inte någonstans man kommer aldrig till så att säga, reflektionen att det här är någonting mänskligt. Va? Ja. Och det är det som är problemet. Ja. Och det återspeglas ju också i vad vi menar med vetenskap. Hur brett är vetenskapsbegreppet? Va? Därför att benar vi bara science i naturvetenskaplig märkelse med vetenskap, då tenderar människan att försvinna. Mm. Men om vi har ett bredare vetenskapsbegrepp, om humaniora också hör till vetenskapen, då finns det inom vetenskapssamhället, så att säga, finns det här med. Och därför är också det interdisciplinära samtalet mellan olika grenar så viktiga. Därför annars förlorar vi det här. Och där menar jag också att filosofin har väldigt viktiga instrument
eftersom just filosofin är en, så att säga, det är en diskussion över årtusenden där man också reflekterar över sina egna förutsättningar. Så att säga. Det är väldigt viktigt att det finns, men det kan man så att säga inte göra hela tiden i väldigt partikulära vetenskapliga praktiker. Det går inte. Men det måste finnas med i helheten. Men jag försöker göra en distinktion där mellan reduktioner och reduktionism. Därför att hantera det här, att det är, som Ulf säger, så det är ju fullt legitimt, och det är också en del av vetenskapens, inte minst den medicinska vetenskapens framgångar, bygger på en enormt långt driven reduktion. Alltså. Mm. Men med reduktionism menar jag, om man anser att detta är det enda som går att säga om människan, eller den enda tolkningen, om man inte kan liksom skala upp igen från den här reduktionen. Det vi ofta glömmer, det är ju att vi ser ju att medicinen är, anklagar medicinen för att vara reduktionistisk. Kanske när den bara sysslar med reduktioner. Och inte är det vet vi inte. Men vi kan göra det med ekonomi och teknologi. Men vi glömmer av att också humaniora och teologi är reduktioner. Vi reducerar ner till det vissa beståndsdelar, vissa intressen som styr vår, som inte fångar hela. Och det gör ju också att när, även om naturalismen inte ger, liksom kan göra rättvisa åt människan, så är det ju likadant med humanism. Det är också en reduktion som riskerar att glömma att vi också består av atomer och organ och är en del av stora anonyma statistiska material. Det är fullt legitimt att beskriva dig som bara en liten siffra i ett statistiskt material. Om man gör det som en reduktion. Som en, liksom, men om man påstår att detta är det enda sättet att beskriva det, då blir det att du inte också är ett subjekt. Att du inte kommer att tänka på när jag läste psykologi, så hade vi något som kallas för psykologidagen som psykologstudenterna anordnade. Andra terminen var det jag läste, och då kom det en som heter Paul Perris som är psykiatriker och läkare, föreläst, och han hade lett ett tv-program som hette Pariterapi. Ja. Väldigt duktig måste jag säga, men han kom och så sa han så här: jag tänkte börja med att säga hur jag ser på människan och vad människan behöver. Och då slog det mig, det här är första gången någon pratar om att den har en människosyn på psykologprogrammet. Annars var det liksom örat och ögat, och det var olika liksom aspekter av människan. Men det här att ta ett steg bakåt, och den typen av reflektion kan ju många vetenskapare vara lite, kanske lite så att säga, tveksamma inför, för då känner de att de går utanför ett speciella kunskapsområde. Och det, är ju, det finns också ett problem i vår bildningstradition, att det, jag tror faktiskt att det är så att det är väldigt nyttigt att läsa lite filosofi. Mm. Och det är väldigt sällan att naturvetare gör det. Jag läser inte naturvetenskap. Så, men det är faktiskt därför man får vissa tankeverktyg. Att göra den här typen av analys och så. Att ta ett steg tillbaka. Och det, jag menar att filosofins ställning i vår utbildningssystem och så, den är väldigt svag, och det är en brist. Precis. Och det är väl också, det hänger säkert ihop med den här positivistiska grundförståelsen om vad kunskap är. Och där, och jag tänker att det där påverkar också det samhälleliga samtalet. Om vad välgrundade tolkningar kan vara, att man inte kan experimentellt. Precis. Vi har pratat här om människosyn och vetenskapssyn, och du skriver i din bok någonstans att relationen mellan naturvetenskap och humanvetenskap kan varken förstås monistiskt eller dualistiskt, vilket jag tyckte var väldigt, vilket ju ofta blir då, antingen det ena reduktivt eller helt oskilda sfärer. Och så är du inne på emergens i något tillfälle, och emergens är ju vad ska man kalla det för, naturfilosofiskt perspektiv, där så tänker jag att delar ger upphov till olika helheter. Så hjärnan är ett exempel, är ju en helhet som består av väldigt många nervceller som, så vitt vi vet i alla fall, inte är medvetna, men som tycker kunna ge upphov till medvetenhet. Och den här medvetenheten styrs av en logik som inte är helt reducerbar till nervcellernas logik. Men du utvecklar inte det jättemycket, utan du pratar mer om att vi måste leva med en bruten ontologi, som du säger. Ja. Vilket jag uppfattar att du menar, att vi får inte ihop det här, men vi kan inte förneka någon del, så att säga. Är det så du
ungefär. Alltså jag är ju väldigt formad av och färgad av att jag i årtionden har sysslat med den franska filosofen Paul Ricard, som är en urdialektisk tänkare, och inte dialektisk i någon slags hegelsk mening eller tysk filosofisk mening, utan dialektisk i meningen att han hela tiden, det är ett rörligt tänkande, det är hela tiden i rörelse. Och det är hela hans övertygelse, om man vill syssla med det som är levande, det som är föränderligt, så måste man tänka dialektiskt. Då räcker det inte med vanlig logik liksom, utan då måste man, och han har ju hela den här tanken, det är just hans, att man rör sig mellan poler där, så man kan reducera. Ja, och det är hans begrepp, så där hans begrepp, det här som jag tycker är otroligt klokt, men som ju folk inte vill nöja sig med, för folk vill ha fastare grund, alltså när han talar om bruten ontologi. Alltså, det är ju en uppgörelse med de här försöken att hitta ett yttersta fundament, att det finns en sak, så människan är egentligen bara en vinstmaximerande egoist, eller människan är egentligen altruistisk och liksom så där. Och liksom att den här typen av, eller sökande, det jag kallar fundamentismer då, liksom, inom vetenskap, empirin som en grund, eller liksom teorin som en grund, som är, och hela den här brutna ontologin, att det hela tiden är rörlighet, hela tiden är föränderlighet, hela tiden att det är dialektiskt. Och det är ju hela tanken med det här med upptäcka, uppfinna. Och jag tror den där typen av tänkande tror jag är otroligt värdefullt. Och samtidigt så är det väldigt svårt att skriva om sånt. Skriva fram den typen av dialektiska figurer och de... Och det är ju som den här balansgången som jag är ute efter i boken, att det är mycket enklare att ta en extremposition, och den typen av hela vårt samhälle och hela vår vetenskap riskerar att bli digital, polariserad, antingen eller liksom. Mm. Jag skulle kunna göra mycket mer av det här med bruten ontologi. Alltså. Mm. För att den hänger också samman med det här att undvika reduktionismer, men hela tiden god legitimera reduktioner. Alltså det, reduktion, reducerar gör vi hela tiden. Vi rör oss upp och ner, vi liksom hela bevarar någon slags rörlighet inom vetenskapen. Mm. Och vetenskap är den här rörligheten, och det är därför som man förstår, det är ju det här med kollegialiteten, man förstår ju först vad vetenskap är och hur det fungerar, när man kommer till sitt första seminarium, när man läser en akademisk utbildning. Innan dess så sitter man och lär sig saker och så upprepar det. När man kommer till ett seminarium så undrar man, hur ska jag förbereda mig till ett seminarium? Vad är det man ska kunna på ett seminarium? Och då handlar det ju inte om att liksom rapa upp någonting, utan det handlar om att ta och ge. Och man vet inte, alltså, att gå in i den här rörligheten. Och det är det man tränar sig, och det är det man, de disputationerna, det är det hela. Och det är ju en väldigt gammal praktik. Den har ju inte kommit till moderna. Hade du något? Ja, jag kanske får testa en... Den här boken är så rik. Det finns hur många spår som helst. när jag läste boken så tänkte jag vill testa det här spåret på dig. Du talar om, i en viss sammanhang ställer du teleologi mot kausalitet. Mm. Vi kan inte gå in på det nu, det skulle vara. Men det är något som intresserar dig. Ja, absolut. Men och du talar om emergens här, och det är ett begrepp som dyker upp mycket i medvetande filosofi. Mm. Och det intressanta är att i medvetande filosofi är det nu sedan ganska länge tillbaka så att man talar om intentionalitet i kausala termer. Alltså top-down kausalitet. Det vill säga kausalitet, vad är en orsak för någonting? Det här har man sett olika i olika tider. I och med den vetenskapliga revolutionen så föll vissa orsaker bort. Alltså vad vi betecknar som orsak. Och du beskriver teleologi som från det aristoteliska då är väldigt viktigt, alltså det här ändamåls, att det är målinriktat och så, att det faller bort och så, men så vår uppfattning om vad en orsak är för någonting förändras också över tid. Mm. Och det gör också att våra förklaringar kommer att se olika ut från tid till tid. Förklaringar och orsaker, de är så att säga relativt, men du verkar vara inne på ett spår där du knyter förståelse och intentionalitet till varandra, och
och teleologi, men å andra sidan kausalitet, det har med förklaringar. Med du tänker ett bredare kausalitetsbegrepp? Ja, exakt. Alltså, skulle du vara beredd, när man tänker på det här med emergens och så, skulle du vara beredd att betrakta intentionalitet som en form av orsak? Det finns ju, ja, på grund av att jag tror att de behöver relateras till varandra. Men nej, på grund av att jag är rädd att att tappa den här dynamiken, den här brutna ontologin. Jag är rädd för dem som vill ha in allting under en modell, så att säga. Och det beror på att jag vill ha det här spektrumet. När jag undervisar på den här boken akademiskt, så brukar jag ställa frågan: varför läser du den här kursen? Och så att säga, jag vill höra det ocensurerat. och då de flesta som läser kursen säger jag läser för att det är obligatoriskt. Men någon säger så här: jag läser för att jag är jätteintresserad av vetenskapsstudier. Eller ja, det var obligatoriskt, men sen när jag började läsa det här så blev jag väldigt insåg att det här är ju jätteintressant. Men då, när man liksom får upp den här typen av, har ni fler förklaringar varför? Och det konstiga är att det är väldigt få som rör sig ner i ett annat register av kausalitet. Och säger: jag läser den här kursen på grund av att jag bor i ett välfärdsstat där man är en kunskapssamhälle där man kan läsa såna här kurser. Det är ju också ett skäl till varför man läser kurser. Eller beror på att jag är en människa som har läst, som är läskunnig, har vissa kognitiva förmågor. Eller det beror på hela den biologiska evolutionen. Man kan ju svara liksom, eller jag tillhör en viss klass, eller jag har... Alltså det finns ju massa skäl till varför man, som man kan svara massa därför på den här varför. Och längst ut finns ju de här mera hårda kausaliteterna utifrån, materiella kausaliteter. Och längst ut i andra sidan finns intresse. Liksom, jag är bara intresserad av det här. Och då är det ju så att då blir det väldigt tydligt för studenterna det här att man, även om man säger så här: ja, jag läser den här kursen för att jag är intresserad, så räcker inte det som förklaring. För att du måste också vara en människa och ha en levande kropp. Men inte det. Och så vidare. Så att hela det här registret, och så försöker jag liksom måla upp, det är det här som är vetenskap. Ja. Men det du säger där går ju att relatera till det du skriver om att alla personer är kroppar, men inte alla kroppar är personer. Ja, det vill säga att det inkluderar, men det går utöver. Så att en intentional aktör är också en människa som är en biologisk varelse. Och det är ju det svåra med att vi hela tiden vi pratar om människans relation till naturen, säger vi. Ja, men vi är ju natur. Ja, precis. vi är ju inte men naturen är större än vad vi trodde. Och samtidigt så kan vi inte förklara oss helt och hållet som natur. Men det finns ju också någonting som överskrider den naturen. Ja, så att, och det här är ju jättesvårt. Och det är därför vi behöver vetenskap, för att liksom hantera det här är ju otroligt svårt och intressant. Och det ska vetenskap syssla med. Det är så intressant det här. Och ni har så mycket att samtala om. Jag måste nog vara lite barsk här nu bara tyvärr. Och börja gå in och säga att vi måste runda av. Och också lämna lite plats för om det finns någon fråga. Så något avslutande. Ja. Jag hade en avslutande. Får jag säga något? Gärna. Det går jättebra. Du pratar ju om tolkningslaboratorier och du tar upp demokratin där som ett tolkningslaboratorium. Och det du menar med tolkningslaboratorium är ju så att säga att vi försöker argumentera för våra perspektiv med hjälp av goda skäl och vi bryter dem mot varandra, men vi gör det i en gemensam strävan efter sanning. Och där funderar jag lite grann på hur fungerar det där egentligen i dagens liksom med politiska och mediala klimat. Hur ser så att säga det verkar ju som man skulle kunna använda en analogi och tänka att partierna de tävlar ju så att säga om röster. Om man så vill de tävlar om marknadsandelar. De tävlar om popularitet då. Och där finns det så att säga en konflikt möjligt mellan en strävan efter sanning och en strävan efter popularitet. Och det är ju en konflikt som är inbyggd lite grann i demokratin. Det har väl Platon också reflekterat kring. Men så det ska vara intressant att höra vad ni har att reflektera säga om det. Jag menar ju inte att demokratin har som liksom demokratins etos handlar om en strävan efter sanning utan snarare en strävan efter rättvisa eller ja, liksom
Men det är också något annat än popularitet i och för sig. Ja, jag menar, och det är det som är problemet med de här det jag menar som händer idag väldigt hög grad, det är att de här konkurrenssystemen, de håller på att spåra ur. Alltså. I akademin så håller liksom det här, akademin är ett konkurrenssystem, men det håller på att bli en tävling istället. Och det är alldeles för mycket fixering vid att någon slags vinnare i det här racet, det organiseras på det sättet, och det är för lite fokus på kollegialitet, att det primärt är det ju idéer som tävlar med varandra. Det är ju det som är vetenskapliga konkurrenssystemet. Sen finns det ju alltså en slags, men tävlingsaspekten tar över. Demokratin är ju också ett konkurrenssystem. Men syftet är ju inte att utbåra vinnare där heller. Och det kräver en massa, det här har Ulf sysslat med från till Habermas, liksom att det, alltså demokratins etik förutsätter en massa saker som att det är en herraväldesfri kommunikation och så vidare. Och det är ju det som håller på, både vetenskapen men demokratin i synnerhet, håller på att nivelleras idag och bli en slags majoritetsdiktatur. Att, ja, men Trump säger att jag har rätt att bestämma för jag vann valet. Nej, men alltså en demokrati förutsätter också fri press. Förutsätter också en rad, att det finns en opposition. Det ska finnas en opposition. Det är inte något fel att det ska finnas. Och jag tror att här tror jag det behövs en, alltså det, vi behöver en ny filosofisk, liksom en slags, en god mening, filosofisk reflektion kring vad demokrati är och vad demokratin går ut på. Liksom, och det är där som jag har ett kapitel i slutet som heter vetenskapens implicerade etik. Alltså det finns ett etos i botten på vetenskapen. Om inte det finns så spårar vetenskapen ut, om vi inte strävar efter sanning. Om vi inte gör det tillsammans med andra, liksom öppna för kritik och så vidare. Och på samma sätt behöver liksom demokratin tänkas på det sättet. Men det är helt klart att det är mörka krafter i vårt. Parasiterar på demokratin, sårbarheten. Och parasiterar också på vetenskapens sårbarhet. Eftersom alltså, det finns en osäkerhetsmoment. Okej, om inte vetenskapen är helt överens, konsensus, då anything goes, då kan väl vem som helst tycka någonting. Nej, då vet vi inte hur vetenskap fungerar. Ja, Ulf. Det dök också upp en fråga lite grann i våra förberedelser. Hur är det så att vi verkligen är intresserade av sanningen? Ja. Är det så att vi strävar efter andra saker? Och det är ju helt enkelt så att vi strävar efter massa saker. Och ibland är det helt enkelt så att vi är intresserade mer av att tjäna pengar än att få veta hur det egentligen är. Alltså det är så. Och så att vi är människor. Så det också, och det präglar väl hela samhället, så att säga, precis som det präglar den enskilda människan. Så att det med sanningssträvan kräver också, det är kopplat så att säga till en slags dygder också. Alltså att man faktiskt, man, ibland måste man också gå emot egna intressen i strävan efter sanning och så. Så att det har också med det. Finns en askes i vetenskapen också. Det tyckte det var intressant i din undersökare där du sa att det kräver en, alltså vetenskaplig aktivitet kan kräva en, så att säga, beredskap att skiljas från sig själv. Ja. Det kanske är samma då. Demokrati på ett. Kristina Lunds fantastiska, vi måste skilja oss från oss själva. Tycker det är en förutsättning för att det här, och det är ju samma sak med demokratin. Man måste skiljas från sig själv lite grann om demokratin ska fungera. Tack. Några frågor har vi faktiskt tid med. Vi börjar här bort. Oj, här är många händer. Dominik Dastrib. Jag är intresserad av, så som jag ser det, ett spänningsförhållande mellan å ena sidan sanning evidens, alltså sanningen som är en process som är på något sätt ouppnåelig, och å andra sidan människans behov av, låt säga, trygghet eller något slags vardagsförnuft som får oss att hålla vissa saker för sant, helt enkelt, eftersom vi inte klarar att ständigt allting ifrågasätta. Och då kanske en fråga, hur många frågetecken eller hur mycket otrygghet klarar en människa av? Om jag får, alltså när jag säger att det är en process som hela tiden fortsätter, det betyder inte att allting är osäkert. Det är en massa saker som är säkra också. Själva processen i sig
innehåller grundläggande övertygelser om att det här är ett rationellt och vettigt sätt att arbeta. Det är ingenting vi ifrågasätter ständigt och jämt. För jag skulle säga att det är mer som att det är det finns också, jag skulle säga den här, det är ett ideal som uppkommer under i moderniteten, strävan efter den absoluta säkerheten. Vi är människor och vi kan få den säkerhet som är mänskligt möjlig. Men det finns också saker som, det finns sanningar som jag kan överhuvudtaget inte föreställa mig att de skulle kunna vara felaktiga. Till exempel, jag ser ingen möjlighet att någon evidens, hur den än skulle vara funtad, skulle kunna visa att det är fel att jag nu tänker på glass till exempel. Det finns ingen. Därför att jag har en privilegierad tillgång till mina egna föreställningar. Jag är identisk i viss mening med mina föreställningar. Det finns ingen möjlighet. Det finns också sanningar, men de är ofta ganska ointressanta, de här sanningarna som är oomkullrunkliga. Och så finns det sanningar av mer existentiell art. Och där tror jag handlar det mer om äkthet. Så att det finns sanningar av olika slag. Allting är inte vetenskapliga sanningar. Det finns insikter som är grundläggande, som man lever med. Och själva detta att strävan efter sanning i sig har något absolut över sig. Det är en fantastiskt fin, nu har jag hittat det där. Om man förstår vetenskapen som en strävan efter sanning kan man inte göra anspråk på absolut kunskap. Istället har man hänvisat till en praktik präglad av insikter om att man själv kan ha fel. Men om man vet att man kan ha fel så vet man också att det finns en sanning. Man vet att det är sant att jag kan ha fel. Alltså, det är en dialektik där det här går hand i hand. Och det finns också sanningar som är oerhört stabila. Men jag tror jag kan fylla på Ulf där, att jag tycker du beskriver ju själv den här också någon slags dialektisk tankefigur, att det finns den här evidensen, den här strävan, den här ständigt ouppfyllda strävan, och sen behovet av trygghet och stabilisering. Och jag tror man måste tänka vetenskapen så, som en process som inte bara destabiliserar utan också stabiliserar, och att det finns liksom en rör, och det ligger i hela den här strävan, att om man upprätthåller strävan så. Det här, skälet till det jag omedelbart skulle svara på ditt rop efter trygghet och stabilisering, det är återigen sista kapitlet, festen. Alltså det är helt centralt. Jag är livrädd för ett vetenskapssamhälle utan fester, alltså. Utan postseminarier, utan liksom de här tillfällena som stabiliserar upp liksom systemet igen och normaliserar. För att vi är ju folk som arbetar i vetenskapen är väldigt begåvade, och det kan bli otroligt enorma reduktionsvågor som man går i, och man behöver liksom stabilisera upp systemet. Så jag tror på festen, och jag tror också det som Ulf är inne på, att det finns ju jag tror att vi behöver rehabilitera övertygelsens betydelse inom vetenskapen. Alltså men övertygelser som alltid är öppna för oändligt mycket kritik, alltså. Men det är inte så att en vetenskapligt ideal är att man står helt utanför, att man är helt neutral och så vidare. Utan rehabilitera övertygelsen och därmed någon slags liksom rörelse, någon slags riktning i det hela, som jag tror är det du efterfrågar. Och samtidigt denna osäker kritik. Men det här, samtidigt så jag vill inte beröva, vetenskap får inte bli för trygg plats heller. Det här är ett område, det är därför som det också, vetenskapen behöver vara lite en eget rum. Det är därför också det är bra att en studenttillvaro, man studerar, att man hamnar lite utanför samhället ett tag. Det mår samhället bra av, att personer, och man testar idéer och man liksom testar liksom gränserna för saker och ting. För sen kan man inte göra på samma sätt när man väl så jag ja
Jag tyckte det var väldigt fint det du sa, Ulf, att om man vet att man kan ha fel så tror man också att det finns någonting, en sanning att sträva efter. Det är ju... Annars kan man inte ha fel. Nej. Nu tar vi så här att vi samlar ihop frågorna, några, och så får vi avrunda med de frågeställningarna sen. Mm? Helena Dominik Lindroth heter jag. Ni tog upp det här med två aktuella politiska frågor där vetenskapen spelar en väldigt stor roll. Nämligen det här med hur vi ska handskas med pandemin och hur vi ska handskas med klimatförändringarna. Och en sak som jag tycker är väldigt intressant i det här är att vetenskapsmännen kan ju, eller vetenskapssamhället kan presentera olika problem och olika det. Men till sist är det ju ändå politikerna som är folkvalda och har ett ansvar för vilka politiska beslut som ska fattas. Och där tycker jag att man ser väldigt olika på olika politiska både partier och hur man gör i olika länder, var man lägger det här ansvaret. Och jag skulle kanske vilja höra lite grann hur ni tänker. Var ligger ansvaret mellan politikerna och vetenskapssamhället i de här frågorna? Ja, tack så mycket för de här spänningsfälten som ni målar upp här, alltså objektivism och relativism. Men jag har undvikit ett begrepp faktiskt, och det är konstruktivism. Att allt kan reduceras till språkliga konstruktioner eller sociala konstruktioner eller sånt där. Nu saknar jag i och för sig inte det alls i debatten här. Men det är något som har rört om i den vetenskapliga världen väldigt mycket. Och där finns ju ingen sanning alls, så att säga då. Inte ens ett sökande efter sanningen då. Tack så mycket. Karin Lenell heter jag. Och jag tänkte det här med sanningsbegreppet, som jag förstod det initialt i alla fall, så är det ju det som boken egentligen handlar om. Och jag tänker... Sanning kan ju också vara existentiell, och det som Ulf kom in på nu på slutet, att jag faktiskt är sann, att jag är äkta och ärlig och i förhållande till den kunskap jag har. Så det har ju med hur jag förhåller mig till den kunskap som då tas fram på olika sätt. Och det är ju en oerhört viktig sak. Jag tänker, är det någonting som du behandlar i boken, eller ja, den existentiella sanningen? Jag fastnade för den här beskrivningen du sa, vad teologin har påverkat vetenskapen. Du hade det gemenskapens betydelse, kollegialiteten. Du tar om strävan efter sanning, tänka eskatologiskt, festens betydelse. Det tycker jag var en underbar beskrivning av Andra Vatikankonciliet. Det innehöll alla de här begreppen. Och det ställde också på huvudet det här då, liksom att äga sanningen, som man ju hade tidigare. Så, va? Och jag, kanske Ulf framförallt, hur ser du på spänningen mellan teologisk forskning och ett läroämbete som kanske äger sanningen? Medan de skriver kanske jag får läsa ett citat som relaterar till det du sa där. Det som jag funderade på att få med, det som en felaktig syn på objektivitet i teologin. Som Bernard Lonergan, jesuiten och religionsfilosofen som Ulf har disputerat om, skriver. Det här var bara för att de tog tid att skriva lite. Då skriver han så här: "It remains that one can be so fascinated by the objectivity of truth that one can so emphasize objective truth as to disregard or undermine the very conditions of its emergence. If at the present time among Catholics there is discerned a widespread alienation from the dogmas of faith, this is not unconnected with the previous one-sidedness that so insisted on the objectivity of truth as to leave the subjects and their needs out of account." Och så skriver han: "Before the subject can attain the self-transcendence of truth, there is the slow and laborious process of conception, gestation, perturbation. But teaching and learning, investigating, coming to understand, marshalling and weighing the evidence, these are not independent of the subject, times and places, of psychological, social, historical conditions.
The fruit of truth must grow and mature on the tree of the subject before it can be placed in absolute realm. Jag relaterar i alla fall till frågan. Men, Ja, det var, jag tror, 5 frågor. Jag fick bara till 4. Okej, jag uppfattar det som det första med pandemi och klimat, alltså politik och vetenskap så att säga, och vem har ansvar där. Det andra var konstruktivismen, det tredje om existentiella sanningar, och det fjärde om läroarbete. Ja, just det. Det femte skrev jag upp. Lonergan. Alltså, ja, ja, ja. Men det var inte en fråga. Okay. Ja. Men det var mycket vackert. Ja. Inte bara vackert, jag tycker det är en fantastisk text faktiskt. Men därför att det är ju, jag kanske började. Det är ju så, för vi kan koppla det till konstruktivismen. Därför att det finns alldeles uppenbart konstruktivistiska eller konstruktiva element i vårt kunskapande. Det är alldeles upp. För att förstå en text måste vi tolka den. Det är en konstruktion. Vi konstruerar en viss förståelse. Så det är alldeles upp. Men från det är det helt enkelt ett felslut att dra att allting är konstruerat. Så det är helt ett felslut. Det finns väldigt mycket som är fullständigt oberoende av mig. Hur många månader Jupiter har är fullständigt oberoende av vad jag tycker. Och så vidare. Alltså, det, i väsentliga avseenden är verkligheten fullständigt likgiltig så att inför våra tankar om den. Och detta är en väldigt, väldigt grundläggande insikt. Om det inte vore så skulle vi vara i en fullständig hybris. Som om jag skulle konstruera er allihopa här till exempel. Vilken mycket märklig relation jag skulle ha till er om jag bara tror att ni är mina konstruktioner. Det är ju alldeles helt irrationell hållning. Men alltså, vad man glömmer bort i de här konstruktivistiska, det är att det är alltid någon som konstruerar. Och den måste väl vara verklig. Konstruktivismen är ett epifenomen som förutsätter, det är en slags negation av en realistisk. Och utan den faller konstruktivismen ihop som ett korthus. Detta om konstruktivism när det gäller läroarbete, det är naturligtvis så att ett läroarbete fyller andra funktioner än en vetenskaplig forskning. Det finns teologisk forskning och så vidare, men det är inte, påven ägnar sig inte åt teologisk forskning när han tar ställning till det, och ett konsilium ägnar sig inte åt teologisk forskning. Det finns visserligen så att man informeras. Man skulle kunna jämföra det lite grann med en politiker som tar ett beslut som är informerat av experter. Men de teologiska experterna tog inte besluten med konciliet, till exempel andra konciliet. De gjorde biskop. Så det finns en skillnad mellan forskning och vad forskningen säger även inom teologin och vad kyrkan säger. Och så gör det, tror jag, i väldigt många andra områden i samhället också. Man kan så att säga ha en expertregering så att säga, men vi har normalt, därför att vi vill också ha in andra aspekter än bara det rena kunnandet i beslutsprocessen. Och det är något liknande i kyrkan. Att det är, kyrkans uppfattning är inte bara resultat av forskning. Men det är en aspekt i det utifrån de här frågorna vi har diskuterat om nu. Jag kan också kort kommentera de här frågorna. Jag håller helt med Ulf det där om att alltså konstruktionen finns ju alltid där, men konstruktivismen, det har gått troll i det där, och det har också blivit, man har också dragit alldeles konstiga slutsatser av det, och det, allting emanerar ju, eller inte allting, men mycket emanerar ju tillbaka till Birger Luckmans bok, alltså som ju The Social Construction of the World, eller vad den nu heter, och som ju, man glömmer ju av att, vad sa du? Reality, tror jag, eller? Reality, kanske, ja. Men underrubriken på boken heter ju att det är en sociology of knowledge. Och det betonar ju att det är en, alltså så länge det är en epistemologisk diskussion, det är klart att kunskapen är socialt konstruerad. Det är ju helt klart, men om man gör ontologisk anspråk så blir det en fullständigt orimlig idealism. Och mycket av den diskussionen har ju kommit via, alltså
den här konstruktivismdiskussionen är ju egentligen en onödig omväg, för att den diskussionen har redan förts ut från idealismen liksom, och tyska idealismen och så vidare. Så varför ska vi ha den här diskussionen en gång till? Och det är liksom den här ständiga polariseringen, tycker jag. Den är lika omöjlig som en hårdkokt empiricism liksom. Pandemin är ju, jag tycker det är en, den är väldigt intressant i förhållande till det här med vetenskap, för att det blir så uppenbart för folk att frågan om vetenskap plötsligt blir en viktig politisk fråga. Vi kan inte styra vårt, alltså vetenskap handlar inte om esoteriska frågor, rent teoretiska frågor eller saker när vi kommer till akademin. Eller nu ska vi skriva en uppsats, utan hela vårt samhälle är impregnerat av vetenskapligt tänkande. Om vi ska hantera dagens utmaningar så måste vi använda vetenskap, men vi måste också veta hur vetenskap fungerar. Och då skulle jag säga så här, att jag är lite glad att politikerna har legat lite lågt. Nu ska jag vara väldigt provokativ. Beroende på att utbildningsnivån hos våra ledande politiker är alldeles för låg. Och den relativa utbildningsnivån har sjunkit i Sverige. Och man ser hur många i Sveriges riksdag som hade en studentexamen i början på 60-talet. Idag så disputerar lika många som i början på 60-talet hade en studentexamen. Hur många disputerade finns det i Sveriges riksdag? Alltså vi måste få upp kunskapsnivån också. Det betyder inte att alla behöver vara liksom högutbildade. Men det måste finnas fler högutbildade. Och jag är glad att det tyder ju på ett omdöme också hos ledande politiker, att man faktiskt lämnar över det här till folk som är forskare och jag tror att på det området är jag elitist. Jag tror vi behöver dramatiskt höja utbildningsnivån i våra demokratiska representationer, men jag tror också att jag tror inte att vetenskapen ska bestämma. Det finns ingen vetenskap om framtiden. Det finns ingen vetenskap om hur vi ska handla. Alltså en vetenskap om hur mänskligt handlande fungerar. Men inte om hur vi ska handla i en konkret situation. Men hur vi ska handla i en konkret situation idag kan inte avgöras utan vetenskap längre. Så komplicerat är vårt samhälle. Lena Hallengren fick en fråga om... Hon har ju så att säga hänvisat ganska mycket till Folkhälsomyndighetens rekommendationer och sådär. Och det blev lite lustigt, för under pandemin här så kom det någon slags rapport, för att prata om rapporter från Folkhälsomyndigheten, om att man kanske borde överväga huruvida cannabis ska vara illegalt. Och det avvisade hon ganska så att säga, utan vidare diskussion, och fick på frågan, men är det inte viktigt att lyssna på vad Folkhälsomyndigheten säger? Ja, men då svarar nu tycker jag du ställer frågan väldigt generellt. Det beror ju alldeles på vad det gäller. Alltså, och jag menar, det bara illustrerar någonting av problemet. Att vi har tydligare normbildning, tror jag, kring drogfrågor i Sverige. Och då lutade sig Hallengren på det där. Men pandemin har vi aldrig mött förut. Så då blir det... Så att det finns en problematik där. Som där liksom, hur ska politiker fatta eller resonera kring... De kan ju inte helt överlåta det till vetenskapen. De ska absolut inte överlåta det till vetenskapen. Men jag skulle, som jag varit inne på flera gånger, jag skulle inte vilja prata om vetenskap och politik, utan mer om akademi och politik. Mm. Att vetenskapen, den måste vi mer och mer ha gemensam. Den liksom, den kan vi inte... Alltså, vi kan inte, men här var det ju också att vetenskapen var inte enhetlig. Nej, och den är ju inte, och den är aldrig entydig. Och det... Vetenskap bygger på att vi har olika åsikter. Om det inte finns det inom ett ämne, får vi uppfinna folk som liksom är, som ställer de kritiska frågorna och så vidare. Och kommer man, som Ulf är inne på också, bara på triviala nivåer så kan vi liksom, finns det ju en massa sanningar. Men den kommer upp på aggregerade nivåer som har hur, eller hur inte har, utan hur påverkar människan klimatförändringar? För det handlar inte om, utan hur. Då är det mycket mer komplicerat. Alltså då är det inte alls någon fråga om någon slags empirisk verifikation eller någonting. Nej. Men jag skulle också vilja säga någonting om ett ämne som jag... Förlåt, det var en fråga om existentiell insikt. Och jag tycker att den
Jag tyckte det var så vackert det du sa, att sanningen inte är det här. Sanningen är hur jag förhåller mig till kunskap. Jag skulle inte kalla det för existentiell vetenskap, för jag tror att det existentiella riskerar att hamna i samma dike som det humanistiska. Liksom, att det inte täcker så att säga hela spektrumet av vår mänskliga tillvaro. Men däremot det här att hur vi förhåller oss till kunskap, att det är som en slags sannings... Och det är ju lite så, jag har ju i den här boken medvetet låtit bli att definiera vad jag menar med sanning. Jag låter sanning bli något slags gränsbegrepp som vi strävar mot. Som vi liksom någon slags, så jag går inte in på diskussion, är det koherens eller är det liksom korrespondens eller vad det är för typ av sanning. Utan sanning mer som ett gränsbegrepp som vi strävar mot. Men den strävan skulle man kunna kalla för sanning, eller att vara i sanningen. Så nu är vi nära liksom ett teologiskt sannings, eller hur teologin ofta talar om sanning. Men jag skulle också säga någonting om teologin där. Jag är lutheran, eller luthersk katolik, vad kallar man så. Jag tycker det är ett problem att också flera av världsreligionerna befinner sig i ett ganska uselt skick vad gäller lärosystem och teologisk lärokultur. Och det gäller också kristendomen. Och jag tycker att den här teologiska hermeneutiken är så dåligt utvecklad. Det är ju andra som har samma utmaningar som vi har inom teologin, men som hanterar det med en mycket större auktoritet och mera genomslag. Det skulle jag önska att teologin hade. Och det är alltså den juridiska hermeneutiken befinner sig i ett mycket bättre skick. Alltså, där man hanterar osäkerhet, bryter olika tolkningar mot varandra. Det handlar om att liksom hitta något slags domslut eller som kan överklagas. Och det finns en process i det där. Teologin riskerar i praktiken att bli alldeles för relativistisk i vår tid. Att man kan tycka vad som helst så att säga. Eller bli polariserad. Antingen så blir det en slags teologisk relativism utifrån vad man själv upplever, liksom saker och ting i största allmänhet. Eller att man hamnar i en slags fundamentalism som påstår saker som är. Och det, jag menar att här finns det finns ju helt outnyttjade resurser för en teologisk tolkningslaboratorium och teologisk verkstad som kan säga saker som är normativa. Påstå saker teologiskt som är normativ, väl medvetna om att detta kan förändras. Det här måste vi, vi får inte hamna i den här förfällan att teologin ska komma med eviga sanningar så att säga. Teologin kan säga saker som är normativt, som är förpliktande. På samma sätt som demokratin kan fatta beslut som är förpliktande. I meningen, nu har vi den här skattelagstiftningen. Ja, det kan bli annorlunda om några år. Men nu har vi den här skattelagstiftningen. Alltså det här eskatologiska strävan. Jag tycker vi saknar en sån teologisk kultur. Det finns ett svar på din fråga. Ja. Ja, det här är så fantastiskt intressant och fullkomligt outtömligt samtalsämne, eller ämnen. Det har varit så jättespännande att höra er samtala. Och det finns säkert många funderingar och tankar kvar faktiskt i det här rummet också. Men vi får sätta punkt för idag och vi får fortsätta att bära med oss en strävan efter sanning och söka den när vi går härifrån. Jag vill bara överräcka några små symboliska gåvor, några droppar till glaset. Festens vetenskapliga. Precis, nu förekommer. Jag tänkte säga, det mest vetenskapliga man kunde få. Exakt. För jag tänkte det som du själv har nämnt i slutkapitlet i din bok där med festens betydelse för akademin men för livet i stort. Så vi slutade där vi började. Så här kommer några till. Varsågod. Och stort varmt tack Bengt, Ulf och Kristoffer. Och tack till er. Jag har med ett par böcker om någon är intresserad. Vad roligt. Ja. Ulf har...